Och du Lars, svetten läckar. Jag har satt, ska fortsätta att gräva här. Jag hittade sett potatis sen förra året också. Jag ska fortsätta på den här gräsbetten sen, men jag orkar inte gräva mer nu. Jag har satt lök här nu. För den här lökarna är det viktigast. Förstår du Lars? Det är viktigast. För den här löken. Det är massor med vitlök här. Och gul lök och röd lök. Det måste ha plats för annat också Lars. Rödbetor och morötter, gulleröda, morötter. Jag har såna sorter som inte är röda eller orangea. Var är du någonstans? Hackspett. Hacke. Jag får lägga förgrodor med potatisarna. Jag har inte så mycket plats för potatis heller. Får se vad det blir. Katterna skriker att han vill in. Vet. Han fattar inte att jag är ute. Vet. Nej. Mangel med intelligens nu skuggan. Får du skärpa till det lite. Skärp din skuggan. Jag lägger dem här ute så det blir väl inte minusgrader här inne nu. Det blir varmt och skönt här Lars. Det blir varmt och skönt. Skit, det går fram och ramlar. Det är varmt och skönt. Koppla på vattnet snart kanske. Titta, nu har jag fått upp grön. Vad var det jag satte där? Grönkål eller vad var det för något? Här satte jag lök. Ja, de får komma upp så tar jag den dem så får de vara till nästa år. Det är lite långt här. Trångt. Jag har inte gjort klart ett susen heller. Jag skriker. Koppla på vattnet, slipper gå och bära så här. Stenåldern. Det är sten- och bronsåldern, Lars. Skriker. Jag undrar vad de skriker efter.
och vatten. Jag ska dinga på lite så det blir varmt. Jag ska ta det där. Jag tar igen mig nu. Jag orkar inte mer nu. Det är hårt, Lars. Det är hårt. Det är ryggläge som gäller nu. Ja, du ska för fan stå och skrik, katt. Du ska börja fatta lite. Du måste fundera lite, katt. Ja, jag är ute nu. Då kommer inte du in, förstår du. Så är det bara. Börja fundera lite, katt. Jag är ute, då kommer inte du in, för jag är ute. Fy fan, stövel jävel. Kom då. Hej Christer. Nu kom in då. Nu ska in och flyga in nu. Kom då. Du kan inte springa ut och in, vet du. Om jag är ute, då kan du inte komma in, vet du. Måste du tänka lite, katt. Jag funderar lite. Då kan vi det.